Jag tycker hela den här setupen låter jättekul och jag tror att det kan bli hur bra som helst. Tycker också att det är roligt att jobba med folk som inte bara är så här renodlat perfekta, färdigskolade körnissar, för det kan ofta bli lite tråkigt. Man kan göra en liten hemsida också om man vill. Ja, det låter jättebra. Det känns... Gå hit och kolla, här har vi repstämmorna, här har vi noterna. Jättebra. Slipper man allt det där papperstekniska. Ja. Det är kul och det är spännande. För det kan lösgöras hur mycket bra feeling som helst. Mm. Låt säga i ett konsertsammanhang eller bara en repsituation. Liksom. Mm. Visuellt är alltid kul att blanda in, även för körens del. Om man tittar på den lilla ön som de ska göra på det här summit-historien där. Men där kan du dra upp barnens teckningar på någon proja eller miljöbilder från det och det sammanhanget när vi har repat. Eller, det går ju att spinna hur långt som helst, men det lyfter ju alltid musik. Jag tycker allt låter jättespännande och sen så får man se hur långt man kommer, men det ingår ju också i projektets lilla låda. Liksom. Och jag tror att man kommer bli överraskad om man kommer längre än man tror. Det är jättekul, vad bra.